Kära bedjare! Den här veckan så kommer jag att tala över ämnet Bönens Ande 2023. Jag ber om att det här året ska vara ett år då nådens och bönens ande kommer att falla över oss på ett sätt som vi aldrig har upplevt tidigare. Och jag har fått på mitt hjärta att jag ska resa i Norden under eh, det här året för att eh, undervisa mina skolor. Så jag ska presentera dem här i det här eh, avsnittet i den här inspelningen. Jag ber att det här ska verkligen gripa tag i ditt hjärta när du ser det här, att vi kan stå tillsammans, att vi kommer att få uppleva en riktig kraftig böneväckelse under det här året. Jag ska börja med att läsa skriftstället från Sakarja, kapitel 12 där det här uttrycket ”nådens och bönens ande” förekommer. Det står, men över Davids hus och över Jerusalems invånare ska jag utgjuta nådens och bönens ande så att det ser upp till mig som det har genomborrat. Det ska sörja honom så som man sörjer ende sonen och det ska gråta bittert över honom så som man gråter över sin förstfödde. Ja, det här är ju en beskrivning på den här nationella väckelsen som kommer att komma i Israel eh, i samband med att Jesus kommer tillbaka som en förberedelse ska jag säga till Jesu återkomst och då hela Israel skall bli frälst. Hur kommer det att ske? Jo, Herren ska utgjuta nådens och bönens ande. Och Det är ju så att nåd det får vi bara när vi ödmjukar oss inför Herren. Det står att Gud står emot det högmodiga, men det ödmjuka ger han nåd. Och därför är det den första förutsättningen för att vi ska få uppleva den här böneväckelsen som vi längtar efter. Det är att vi ödmjukar oss inför Gud. Norden 7.14, bönerörelsen som vi har startat och hållit på med nu i fem år. Exakt den här månaden faktiskt. Den är hämtad, bibelordet är hämtat från Andra Krönikeboken 7 och 14 om mitt folk som är uppkallat efter mitt namn, ödmjukar sig och ber. Det börjar alltså med ödmjukhet, sedan kommer bön. Och det är den här ödmjukheten som också utlyser Guds nåd. Nåd och förbarmande, och det är det som är början till all väckelse. Ödmjukhet uttrycks bland annat också i att vi omvänder oss med fasta inför Herren. Så det vill jag också lägga på ditt hjärta, att det här året får bli ett år då vi ödmjukar oss genom att också fasta inför Herren för att han ska komma över oss på ett nytt sätt. I den äldre svenska bibelöversättningen 1917 så finns det ett uttryck i Jobs bok som eh, lyder så här, det, jag har bara sett den faktiskt i 1917 års översättning. Hur ska jag kunna lära dig att be om inte genom nöd, säger Herren. Och det är en väldig hemlighet i det. Därför så ska vi tacka Gud faktiskt för att eh, de svåra tider som nu har börjat också kommer Även hur smärtsamt det här är så kommer det också att bidra till att vi ser vårt stora behov av Gud och börjar lära oss att verkligen be på allvar. I söndags morse väcktes jag av Herren av två stycken bibelord från Psaltaren. Första ifrån psalm 27 och det andra ifrån psalm 91. Herren sa så här. Herren, han gömmer mig i sin hydda på olyckans dag. Han beskyddar mig i sitt tält. Ty du har sagt att Herren är ditt skydd. Du har gjort den högste till din tillflykt. Jag upplevde att det här var ett tilltal inför det här året 2023 att Herren vill gömma oss i sitt tält, i sin hydda, sitt tabernakel och beskydda oss på olyckans dag. Det finns en plats utav beskydd nära Herren när olyckorna drabbar jorden. Och Det är, förutsätter det som sedan står i psalm 91 då. Ty du har sagt Herren är mitt skydd och du har gjort den högste till din tillflykt. Vi vet inte vad 2023 kommer att innebära, någon enda av oss. Men vi vet att om vi söker först Guds rike och hans rättfärdighet om vi lär oss att umgås med Herren så kan vi göra honom till vår tillflykt, till vårt beskydd under de olyckans dagar som kommer. och Det här är en av orsakerna också till att jag kommer att prioritera att undervisa böneskolan under det här året, för att så många som möjligt ska få en chans att kunna bli tränade i, en, i, i, i att bedja dagligen till Herren. Det är ju så att när jag fick min böneskola 1992, det är alltså 40 år sedan nu då, eh, i november förra året var det, eh, 40 år sedan. så fick jag också det här ordet ifrån Herren i Hesekiel kapitel 13 och vers 5 om falska profeter. Det står så här, eh, Herren säger, ni har inte trätt fram i rämnorna och byggt upp muren runt omkring Israels hus så att det kan bestå i striden på Herrens dag. Med andra ord, sanna profeter det är sådana som bygger upp en mur av beskydd runt Guds folk, så att det kan bestå i den strid som, som ligger framför på Herrens dag. Det kommer en prövningens dag över hela jorden, som det står i Uppenbarelseboken kapitel 3 till församlingen i Filadelfia, som kommer att pröva jordens alla inbyggare. Och för att kunna bestå på den här dagen så behöver vi lära oss att söka vår tillflykt, vårt skydd i Herren genom ett dagligt böneliv och en läsning också utav Guds ord. Så Det här vill jag uppmuntra till nu under det här året. Men det är inte bara för att vi själva ska få uppleva ett, ett beskydd och en trygghet. utan att vi framför allt ska låta bönens, nådens och bönens ande komma över oss till att förlösa den väckelse som är utlovad över Nordens länder. Det var ju det som Herren talade till mig om när han kallade mig, alltså, 1977, till bön och sa jag kommer att sända en väckelse som blir mycket större än den ni någonsin har sett tidigare i hela historien. Men den kommer enbart att äga rum i samma utsträckning som ni ber. och det blev den kallelse som jag drabbades av, till att jag förstod att om det är någonting Gud vill att jag ska göra, så är det att ägna mig åt bön och försöka få så många som möjligt att också börja att be. Väckelsen alltså det, den är utlovad, och den kommer. Jag är ju inte den enda som Herren har talat till. Det här har skett genom olika tilltal som människor har fått under de senaste 50 åren som pekar åt samma håll. Det kommer att bli en mäktig väckelse i Nordens länder som kommer att sprida sig ner över Europa tillbaka till Jerusalem, där allt sammans började. Och jag sa i början av förra året, 1992 att det här kommer att bli början till en väckelse under det här året. Och Jag är så tacksam. Jag har fått höra eh, rapporter om församlingar som är knutna till Norden 714, som har fördubblats under året som ligger bakom. Eh, så Herren har bekräftat det, att det skulle bli en början under 1992. Men jag tror att det här året... Eller förlåt, inte 1992, utan 2022. Eh, så men... Det här året, 2023, så förväntar jag mig att det ska förlösas en ännu större, ett ännu större utgjutande utav Guds ande över våra nordiska länder. Och vänner, det kommer enbart att ske i samma utsträckning som vi ber. Så jag förväntar mig en förnyelse av våra böneliv under det här året. och det är därför som jag Prioritera nu att hålla böneskolor. Min önskan är att jag ska kunna göra det i alla Nordens länder under det här året. Och vi börjar redan nu i januari i Norge. Jag kommer att hålla en böneskola den 14 januari i Hövig utanför Oslo. Hela det här schemat det kommer att sättas upp på vår hemsida norden714.com. Så den 14 januari blir första böneskolan i menigheten Fälleskapet, tror jag den heter, i Hövik utanför Oslo. Och Sedan så fortsätter jag på tisdagen med en heldagsböneskola utanför Sarpsborg. Informationen kommer att finnas på vår hemsida också, Norden714.com och lördagen därpå, den 21 januari, så blir det den första böneskolan i eh, Sverige, i Bildal utanför Göteborg. Sedan fortsätter det till Uppsala den 23 och 24 januari. Två stycken vardagskvällar med två lektioner varje kväll på E-church i Uppsala. Ser verkligen fram emot de här böneskolorna i Sverige nu. och Sedan så kommer jag att eh, resa tillbaka till Norge igen för en böneskola i, på Sörlandet i Lyngdal den 28 januari. Sista helgen i februari är redan bokad också för Borgo i Finland. och Vi räknar med att också hålla en böneskola på Åland någon gång under det här året och åtminstone en böneskola i Norrland, i Sverige också. Och som sagt var, även Danmark, Färöarna och Island. Därför Vi vill mobilisera nu till så mycket bön som vi någonsin kan. Och Jag tror att de här böneskolorna vill Gud använda som ett instrument för det här. Det har vi känt från första början, men nu det här året så, så kommer vi att eh, satsa på det här och prioritera det här väldigt starkt. Jag fick som sagt var den här böneskolan från Herren eh, i november 1992. Jag ska berätta lite grann om hur det gick till. Det var så att så Jag och min familj befann oss då i södra USA <kör> för vad vi räknade med skulle vara ett sabbatsår eh, i samband med att vi höll på med ett eh, översättningsprojekt för en bok. Men plötsligt så, eh, i den församling som vi då eh, tillhörde så sa pastorn en dag att nästa söndag så kommer Lars att predika. Och jag blev väldigt, väldigt förvånad. Jag tänkte jag hade väldigt stor respekt för den här pastorn och visste att han hör ifrån Herren, så jag förstod att det här måste ju vara Guds vilja. Så jag gick hem och frågade vad ska jag säga? I Amerika, där de har så mycket undervisning, och framförallt i den församlingen vi gick, så, så var pastorn en fantastisk bibellärare. Då sa Herren till mig att de har all undervisning de behöver i Amerika men problemet är att de inte ber. Så jag vill att du ska bara berätta och dela med dig om vad jag har lärt dig om bön under de här åren som ligger bakom. Och Sen sa han så här, det låter lite konstigt kanske du får... Du får säga eller göra precis vad du vill. Det enda jag förväntar mig det är att du får folk att börja be. Så Det var mitt uppdrag, och då började jag skriva ner eh, anteckningar när jag tänkte tillbaka vad det var som Herren hade lärt mig om bön. Och det blev början till den här böneskolan som jag nu även kommer att undervisa i år då, eh, i Norden. Eh, det här var alltså november 1992. 1993, januari, så fick jag ett profetiskt tilltal av en pastor som lämnade över en papperslapp till mig där det stod... Det här var på engelska, så jag får översätta det till svenska. Då, men 1993, det året hade ju just börjat då. On your knee. 1994, I will open the door. 1995 My Church Will Come Alive. Och när jag fick det här tilltalet så funderade jag lite grann och så bestämde jag mig för inför Herren. Om det är det här du säger till mig så kommer jag inte bara vara nu ett år i USA utan jag kommer att ägna tre år de här tre åren 1993, 94 och 95 till att Eh, undervisa om bön, att hålla den här böneskolan som du nu har, har eh, sagt till mig att jag skulle undervisa om. Så Det var vad som hände, och det märkliga var att samma månad sedan 1995 som eh, jag upplevde att det blev en förändring i vår kallelse när vi, i samband med att vi kom till Israel så sa Herren nu är det Israel som är nästa uppdrag. för dig. Samma månad så bröt den så kallade Pensacola-väckelsen ut i Florida Som det är ju tusentals människor fick möta Herren och bli frälsta, bli födda på nytt kom och överlämnade sina liv åt Herren. Så det var ett födsloarbete i bön som låg bakom det här. Och Vi bodde ju då inte långt ifrån Pensacola. I, södra Mississippi, som bara låg någon timme ifrån Pensacola. Men det var inte bara den väckelsen som började då, utan det var ett uppvaknande över hela USA, precis som herren hade sagt. 1993 på dina knän, 1994, jag kommer att öppna dörren, och 1995 kommer min församling att komma till liv igen. och Det blev ett uppvaknande. Promise Keepers var till exempel en av de sakerna som bröt fram under 1995. Det blev väckelser på många universitet, bibelskolor och så vidare. Colleges som fick besökelse av Guds Ande. Och Nu, fick, sedan när vi flyttade till Israel, så fick vi uppleva samma sak. Böneskolorna där blev ett redskap till att vi fick se också en förnyelse i församlingarna i Israel. Men Nu har vi arbetat i fem år för att prioritera Nordens länder och Gud är trofast. Han... Eh, det som han har lovat att göra, det kommer han att göra. Den här väckelsen som, som han har talat om genom så många profeter under årtionden, den kommer att bryta igenom men den kommer enbart att ske i samma utsträckning som vi ber. Så Vi ska förvänta oss ett utgjutande av bönens ande över våra liv det här året. Jag ser fram emot det i mitt eget liv, för det finns inget faktiskt som är mer glädjefyllt och fascinerande än att få uppleva bönesvar. Att Gud kan använda mig till att... Eh, hans vilja kan få ske här på jorden precis som Jeshua, Jesus, lärde oss att be. Eh, vår far som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. låt ditt rike komma, låt din vilja ske. Det, det är så som det kommer att eh, ske. Det är genom att vi lär oss att be. Och Jag är så hungrig på att få se det här bryta fram i mycket, mycket större utsträckning det här året genom vår bönerörelse Norden 7.14. En Gud vill använda också andra bönerörelser till det här. Det är ju så att Gud är inte begränsad till bara en enda rörelse, utan han, vill, eh, han har så mycket mer på sitt program än vad bara vi själva känner till och eh, kan vara med om. Det är en, en, ett brett skeende som kommer att äga rum på, på bred front. Så <hör> vi ska mobilisera till bön under det här året på ett helt nytt sätt. Och de här böneskolorna de har varit använda utav Herren för att resa upp väldigt många förebedjare. Låt mig bara nämna lite grann av det, det som har hänt under de här åren. Som sagt var, det en början till det här skedde i november 1992 då jag blev uppmanad att tala i den församling som vi då tillhörde Kort därefter så fick jag då det här tilltalet då jag beslöt att ägna åtminstone tre år till att mobilisera till bön i USA. Och Det var väldigt mycket, jag fick se hur bönens ande började gripa tag i människor som gjorde att eh, Herren kunde använda de, de här bönerna för det som kom sedan som svar på bön. Den första riktiga böneskolan som jag höll, jag vill minnas att det var eh, redan i februari eh, 1993. Och den undervisade jag i en större församling i södra Alabama. Och När jag var färdig med, med undervisningen så fick jag bara en ingivelse. Jag tror att jag ska gå ner till ljudtekniken och be att jag får en kopia på de här inspelningarna. För Det kanske det finns fler som vill ta del av den här undervisningen. som vi haft. Jag upplevde den var väldigt välsignad, den där böneskolan utöver vad jag hade till och med förväntat mig. Guds Ande grep verkligen grepp tag i människor. Så jag fick en kopia av ljudteknikern, började kopiera upp dem och göra dem här tillgängliga för andra människor i de sammanhang jag befann mig i. En dag så hade vi en dag av bön och fasta och som vanligt så hade jag lagt upp mina böneskolor på ett bokbord vid entrén, där människor då kunde skaffa de här böneskolorna. Dels på kassett, men också, som vi hade börjat trycka upp, studieboken. Och Medan vi skulle avsluta den här bönedagen så, så blev jag anfäktad, kan jag säga, utav djävulen som började tala till mig och säga, vad är det du håller på med? Det är väl klart att det är ingen som är intresserad av den här undervisningen. Du, du tror bara att du är någonting som, som du egentligen inte är. Så jag, jag kände mig så oerhört mindervärdig av det här och bestämde mig för, okej, okay, jag tar och rensar bokbordet ifrån det här. Och, och slutar att sälja de här böneskolorna. Det var fienden som talade till mig, men jag kände inte igen. Jag förstod det inte just då. Men då var det pastorn i den församlingen som gick ner till bokbordet, hämtade en kopia av min böneskola och höll upp den, och så började han att profitera. Och så sa han, Herren säger till mig att den här undervisningen kommer att gå ut över hela världen. Tala om att jag kände mig chockad. Och så har det faktiskt blivit. Den här böneskolan har översatts nu till tolv olika språk, och om jag kan räkna efter och minnas alla. Jag har undervisat den faktiskt antingen direkt personligen eller också genom de här tryckta böneskolorna i alla världsdelar, faktiskt och de har fått vara till väldigt stor välsignelse. Jag, jag räknar med att det här kommer också att äga rum när jag håller de här böneskolorna nu det här året. Det, det är en bönens ande som alltid utgjuts över människor när de lyssnar till undervisningen ifrån Guds ord i de här böneskolorna. Och vi kommer också att bedja, lägga händerna på människor, att be om eh, bönens ande att komma över människor kraftigt för att kunna föda fram den väckelse som Gud har Utlovat. Vi kan inte vänta på den längre. Den behöver bryta fram som en eh, vårflod redan under det här året. Det här... 19, eh, 20, förlåt, 2023. Som sagt, vi har ingen aning om vad den kommer att innebära och jag vet inte hur länge dörrarna kommer att vara öppna för mig att kunna resa för att undervisa de här böneskolorna. Men så länge dörrarna är öppna så vill vi använda det tillfället till att resa upp så många starka bedjare som det någonsin går. Människor som hänger sig till bön som ser det som den största glädje att bli använd av Gud för att be fram människors frälsning, att Guds vilja ska ske, att den här väckelsen ska bryta fram. Och Det är en förmån att få bli använd av Gud på det sättet. Det är den största glädjen. Jag menar, Jesus sa det i sitt avskedstal till lärjungarna i Johannes kapitel 16 och vers 24. Hittills har ni inte bett om något i mitt namn. Be och ni skall få för att er glädje skall bli fullkomlig. Och den glädjen den ser jag fram emot att vi kommer att få uppleva det här året genom att många kommer att bli använda mäktigt i Bön. och Jag tror att det finns många också som... Jag längtar efter en förnyelse av det här i mitt eget liv. Jag tror att det finns många andra också som redan har varit använda mäktigt av Gud i bön, som kommer att bli förnyade i den här tjänsten under det här året och genom de här böneskolorna. Så jag räknar med också att och hoppas jag kommer att annonsera det sedan på hemsidan på olika sätt, men jag hoppas också att vi kan livestreama böneskolan i Bildal nu den 21 januari, så att ni som inte är på plats eller har möjlighet att vara på plats... Det är ingenting som går upp emot att vara där fysiskt och ta del i böneskolan också för att kunna få förbön personligt. Men om du inte har möjlighet till det, så att du också ska kunna följa med i livestreamingen ifrån den Böneskolan i Bildal. Eh, kanske också ifrån den i Hövik i, utanför Oslo. Jag vet en, en, inte det just nu eh, när jag talar in det här budskapet, men häng med på hemsidan så kan du se all den information som vi ger ut där om de här detaljerna. Kan säga också när det gäller Böneskolan i Bildal så eh, vill vi att du föranmäler dig om du ska vara med där, så ta det tillfället att eh, komma till den här böneskolan i Bildal eller i Uppsala eller någon av de andra, så att eh, du kan få bli inspirerad till att bli använd av Gud i bön. Så Det här är vad vi ser fram emot nu <hör> under året som ligger framför. Och, eh, jag är så tacksam till Herren för det som sker. Sista gången vi hade bön på Zoom för alla eh, i Norden 7.14 så känner vi bara att eh, smörjelsen ökar. Det är en sån glädje att få vara med i det här som Gud håller på att göra. Vi kommer att få se den här väckelsen bryta fram när vi inte ger upp, när vi är uthålliga. Och Det står ju att vi behöver uthållighet för att kunna göra Guds vilja och få vad utlovat är. Den uthålligheten den använder Gud för att göra oss starkare i eh, vår ande starkare i vår bön till dess att böneskålarna är fyllda och vi får se Guds mäktiga gärningar förlösas inför våra ögon. Låt oss bedja tillsammans innan vi slutar här för den här gången. Kära himmelske Far, jag tackar dig för att det som du har börjat det kommer du också att avsluta. Du säger att allt det som är fött av dig det övervinner världen. Och jag tackar dig för att det är du som har initierat den här bönerörelsen och att du kommer att också slutföra det du har tänkt när vi inte ger upp, Herre. Jag är så tacksam för din trofasthet och att du kommer att Låt den här bönesmörjelsen, nådens och bönens ande, komma över oss under det här året på ett sätt som vi aldrig har sett tidigare. Herre, lär oss att be. Vi, vi ropar till dig precis som lärjungarna gjorde när de såg hur du bad, Jesus. Så kom de fram till dig och sa, Herre, lär oss att be precis som Johannes lärde sina lärjungar. Och Du är vår mästare. Det är av dig vi vill lära oss, och vi, ingen av oss är fullärd ännu utan vi har så mycket mer att lära när det gäller bön. Tack, Herre, för att du vill mobilisera ditt folk under det här året och att du fortfarande sitter på tronen och du har all makt i himmel och på jord. är vi ber er om mäktiga mirakel och under och tecken under det här året men framför allt att vi ska få lära känna dig ännu mycket mer. Jag tackar dig för det beskydd som du har för oss under dagarna som ligger framför oavsett vad som händer runt omkring oss. Du har makt att beskydda oss i, oly i olyckans dagar. Och du kan vara den, eh, den, det tält, den närvaron runt omkring oss som gör att vi blir beskyddade och bevarade från allt ont. Jag tackar dig för var och en i Norden 7.14 som står med i den här bönrörelsen för alla som lyssnar till den här undervisningen som går ut. här. jag ber att du rör vid dem i deras ande och väcker till liv denna längtan att få bli använd av dig i bön. Vi ber i Jesu, Jesu välsignade namn. Amen. Bönämnena ser du i beskrivningen under den här videon som vi, vi alltid lägger ut bönämnen varje vecka som vi kan samlas omkring så ta gärna del av dem. Och vill du att den här videon ska spridas snabbt på internet så klicka på gilla-knappen därför det är så det fungerar på internet. Då reagerar den på så sätt att den sprids snabbare. Så det är inte bara för att jag ska jag bli glad över att du gillar den, utan det är ett, ett, ett praktiskt sätt som du kan låta eh, budskapet gå ut till allt fler eh, som, som behöver ta del av det här. Vi är sent ute, timmen är sen, men det är inte för sent. Herren kommer aldrig för sent. Gud välsigne dig. Vi är så tacksamma till var och en av er som stöder vårt växande bönarbete ekonomiskt. Alla sätt att ge i de olika länderna hittar du på vår hemsida Norden714.com. Glöm inte att prenumerera, ringa klockan och dela vidare. Vi vill nå ut till så många som möjligt. I dessa osäkra tider utökar vi nu till nya plattformar och som podcast på Soundcloud och Itunes. Se beskrivningen nedan hur du kan gå igenom en gratis böneskola och bli en del av 10 000 bedjare för andligt genombrott och väckelse i Nordens länder. Gud välsigne dig.